Hörs jag? Hej hej, där är du ju. Idag så ska vi prata om SaveLend. Och det är ett företag som jag har investerat på sedan år 2018. För några år sedan så gjorde jag en intervju med han som har grundat SaveLend. Han heter Ludvig Pettersson. SaveLend är en plattform där du som investerare kan investera pengar i olika lån och krediter som tas av andra privatpersoner och företag. På Sparcash så kan du läsa mitt fulla omdöme om SaveLend som tjänst. Och i den här videon så kommer jag gå igenom lite mer om vad SaveLend är, hur mycket pengar du kan förvänta dig att tjäna genom att investera i lån på SaveLend, fördelar, nackdelar och riskerna med att investera på SaveLend. En liten disclaimer, och det är att jag äger lite aktier i SaveLend och det betyder att jag har vinstintresse. Men det påverkar inte mitt omdöme och min recension om SaveLend eftersom jag visar transparent upp exakt hur mycket pengar jag har på plattformen. På SaveLend så har de just nu en inbjudningskampanj, vilket betyder att om du vill börja investera dina pengar på SaveLend, likt mig, ja, ifall det är så att du investerar 5 000 kronor, då får du 250 kronor extra, vilket betyder 5% avkastning direkt på dina 5 000 kronor. Om du däremot vill investera hela 10 000 kronor så får du 250 kronor plus 350 kronor, vilket betyder en total bonus om 600 kronor direkt på din investering. Men nu tänker jag att jag ska gå igenom vad jag tycker om SaveLend som tjänst. SaveLend är en plattform som gör det lätt för dig att låna ut pengar genom att investera i krediter och lån. Enkelt förklarat vad det här är, så är det så att privatpersoner och företag som behöver lån, de kan gå till SaveLend eller de företagen som SaveLend äger och sen så ber de om ett lån, och vi då som är investerare på SaveLends plattform, vi kan sätta in pengar där som automatiskt investeras i sådana här lån, och SaveLend sköter det hela administrativa och tar en liten avgift för det, och vi får då en ränta som SaveLend tar betalt ifrån de här företagen eller privatpersonerna. SaveLend är en plattform där du kan investera i krediter och lån likt Block eller Lendify, Mintos. Det finns massor av sådana här plattformar. SaveLend är alltså mellanhanden mellan dig som investerare och då företaget eller privatpersonen som vill ta ett lån. Min personliga åsikt, det här är inte en analytisk bedömning eller professionell bedömning, men min personliga åsikt är att risken är lägre på sådana här typer av plattformar än vad de är på börsen. Och jag anser att det här är något slags mellanläge emellan. Om risken för sparkonto är låg så säger jag att peer-to-peer-lån är mellanrisk och börsen är hög risk. SaveLend själva kommunicerar att man uppnår ungefär en avkastning om 7-9% per år. När du investerar i krediter och lån hos SaveLend så väljer du själv vilken typ av lån som du vill investera i. Du kan välja att investera i till exempel privatlån som privatpersoner behöver låna pengar till att reparera bilen, ta en renovering av kök eller andra individuella behov. Det vet du inte exakt, utan det är privatpersonen som väljer det själv. Eller så kan du låna ut till företag som behöver låna pengar, eller till fakturaköp som företag gör, eller inkassoportföljer. Vad är då fördelarna med att använda sig utav SaveLend? Jo, SaveLend har uppnått en riktigt hög avkastning enligt mig de senaste åren. Genomsnittliga avkastningen har legat runt 7-9% per år. Du kan investera så lite som bara 500 kronor i krediter, vilket är mycket lägre än hos andra konkurrenter till SaveLend. En till fördel är att det är en alternativ investering jämfört med börsen. Alltså på börsen så är det ju ganska hög risk, och här på SaveLend så kan du ju låsa upp pengarna då istället så att du inte kan peta av dem, och ja, det är större chans att du faktiskt inte gör några dumma beslut när de ligger där. SaveLend sköter också skatten som du måste betala, alltså vinstskatten, eftersom du inte kan ha det på ett investeringssparkonto. Ja, då sköter SaveLend det åt dig och gör en sån här rapport och betalar in vinstskatten åt dig så du slipper hantera det. Nackdelar med SaveLend då, vad är det? Jo, den första är ju 30% skatt på vinsten. Den suger ju, och det är ju lite, ja, det är inte lika bra som när man investerar i aktier och fonder och sånt, men tyvärr är det så.
Vi får hoppas att det ändras framöver. Ännu en nackdel, och det är att din investering täcks inte utav statlig insättningsgaranti eller investerarskydd, vilket är lite dåligt. Och den sista nackdelen som jag tycker, det är att dina pengar blir då upplåsta under en period som du väljer att investera i den här krediten. Men sen kan man ju kontra med det, därför att du kan ju se då hur lång löptid det är på de här lånen som du väljer att investera i. Om du väljer att investera på 2 år eller en månad eller så kan du alltså välja det här i deras autoinvestverktyg. Snittavkastningen hos SaveLend, den har varit 9,1% per år om man tittar på deras historik från 2013 till 2019. SaveLend själva, de skyltar med att man eftersträvar att uppnå en årlig avkastning om 7-9% före skatt, vilket får anses som en bra avkastning, skulle jag säga, i jämförelse med många andra aktörer som ligger runt 5% före skatt. Tittar vi på de andra konkurrenterna så har vi Brock som ligger på runt 5%, och där måste du investera 10 000 kronor minst. Lendify har också en minsta insättning på 10 000 kronor och ligger på en snittavkastning på 67%. Jag själv, jag har investerat 14 000 kronor på SaveLend, och just nu så har jag en ränta på 3 352 kronor sedan jag började. Så för att summera det hela med mitt omdöme kring SaveLend, så är jag väldigt nöjd med att använda SaveLend som investeringsplats. Varje år så har det kommit en stabil ränta hela tiden, och jag har ju bara fått en kreditförlust på drygt 300 kronor, så det får jag känna att jag är ganska nöjd med tanke på att man får en högre avkastning jämfört med de andra plattformarna. Pengarna ligger och tickar på, och jag behöver inte tänka så mycket eftersom att jag använder Smart Invest-funktionen och vinstskatten och annat betalas in, så det här sker helt på automatik, så det tycker jag är riktigt gött. Vad jag tycker är riktigt bra med SaveLend, det är att 1. Man får en ganska hög avkastning men också stabil jämfört med många andra plattformar. Nummer 2, det är att man har en egen tråd på Flashback där man faktiskt går in och svarar på vad folk tycker och tänker, och har man en fråga så är det bara att ställa den där, så svarar de ganska snabbt. Nummer 3, det är att live-supporten eller chatten ifall man har några frågor också är väldigt snabb på bollen ifall man har några frågor. Och jag har fått ett väldigt starkt förtroende för Ludvig, som alltid svarar på frågor på Twitter och väldigt öppen med hans investeringar och annat. Och väldigt öppen för att svara på intervjuer i media och sånt. Det känns tryggt, som en trygg ledning. Vad jag inte tycker är så bra med SaveLend, det är att jag tycker att interfacet eller designen fortfarande kan bli bättre. Den är inte så mobilvänlig, utan det rekommenderas att du använder den på datorn eller att du använder telefonen i desktopläge. Andrahandsmarknaden för att sälja av sina lån och krediter har en ganska hög avgift. 5% serviceavgift tror jag att det är i dagsläget. Den sista biten är att det är lite dåligt med information kring andrahandsmarknaden när man är inloggad. Finns det inga risker med att investera på SaveLend då? Jo, givetvis finns det. De olika riskerna är valutarisk, ifall det är så att valutan i det landet där du lånar ut pengar skiftar upp och ner, och det kan leda då till att låntagaren inte kan återbetala lånet. Det finns en ränterisk, och det betyder att ifall räntan går upp eller ner eller så kan det också påverka, som gör att det blir svårare att återbetala lånet. Brist på historik, vilket betyder att SaveLend försöker göra en kreditupplysning på den som lånar pengar, men det är inte säkert att man får hela bilden utav en kreditupplysning heller. Politisk och regulatorisk risk, och det betyder att det kan ju vara så att politiska regler och lagar förändras, och det kan ju ha en påverkan på din investeringsportfölj. Löptidsrisk, det betyder att desto längre löptid som ett lån har, desto svårare är det att utvärdera ifall det är en risk att bevilja den här krediten till låntagaren. Saker kan hända över tid. Och sen finns det en risk vid förtidsåterbetalning, och det betyder att ifall det är så att den här personen eller företaget väljer att återbetala lånet lite tidigare, så är det ju så att då kommer du inte få lika mycket avkastning på din investering. Det jag också gillar med SaveLend är att man tydligt visar upp hur mycket pengar man tjänar. SaveLend har en tydlig transparent serviceavgift som ligger på 10% utav den totala räntan. Men som du ser i avkastningen, så på 7-9% så tycker jag att det är värt att betala det ifall det är så att de kan ge oss den högsta avkastningen på marknaden. Jag har provat att ta ut pengar från SaveLend, och det tog 1-2 dagar. Jag tog ut 1000 kronor och jag fick dem dagen efter.
Så jag hoppas att du har fått en bra bild av SaveLend nu, och är det så ifall du vill börja investera på SaveLend så har du som sagt min bonus. Ifall det är så att du investerar uppemot 10 000 kronor så kan du få totalt 600 kronor direkt insatt på ditt konto som du kan investera då på SaveLend. Och det finns länkar här i beskrivningen till min inbjudningsbonus och den kan du skicka till dina kompisar ifall det är så att du börjar investera med och tjäna den bonusen med då. Hoppas att du har gillat den här videon. Tack så mycket för att du har tittat. Ha det gött. Ciao!